ser inte. Ser du inte. Va? Han är ute med kotarna. Nu kände jag dem och hjälpte honom. Det är så att han glömmer
Det är fint. Ja, det tycker jag. Ja, fan, vi fick ta ett annat och så.
Ja, ja, men jag är på väg. Hallå. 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 Det är farligt på alla.